förtjänade Lionel Messi att vinna Ballon d'Or. Ni prata, bror. Får jag argumentera eller? Oh my god. My god. Jag köper inte det här, Rola. Jag vill inte. Vad då? Välkomna tillbaka alla tittare till ännu ett avsnitt av Frirollstudion. I dagens avsnitt har vi med oss en gång till. Vi lyssnar på folket. Lyssnar, yani. Inte lyssnar, lyssnar. Och vi hämtar Arivan. Ej, det är många som vill att du ska vara med. Så vi hämtar dig. Wagwan G. Tack så mycket, tack. Jalla, gå vidare. För att gå vidare, först och främst, tala till folket som säger, yani, vi vill ha Arivan hit. Han berättade precis, vi tog hit dig för att det är så många som vill ha det här. Han säger, jalla, gå vidare. Prata med folket. Hur mycket tack, du... tack. Vad ska jag säga? Okej, men lite kärlek. Du. Nej, folk visar kärlek till dig, visar kärlek tillbaka. Jag uppskattar det. Det är roligt att vara här, så jag hoppas att det blir ett bra avsnitt. Nej, det kommer bli ett för bra avsnitt. Vi kommer diskutera Ballon d'Or. Och som ni säkert sett på Ballon titeln... Ballon d'Or eller Ballon d'Or? Christian Dior. Okay. Vi kommer även prata om Ballon d'Or. Och som ni ser på titeln så kommer vi köra något som heter Imposter. Vi kommer gå igenom reglerna senare. Men grabbar, låt oss introducera panelen. Arivan, jag börjar alltid med att introducera dig innan introduktionen. Ja, nej, du är speciell. Jag borde bli ännu. Korpen är slut, så det är inte ens något korpen-gag. Men korpens LVP, Zac Efron, Antonio är här. Och jag börjar med att säga, du sa det är ingen korpens snack. Senast vi pratade så tog jag upp om att jag känner att jag förtjänar Ballon d'Or. Och nu har det gått en vecka. Jag har tänkt igenom. Och jag tycker att... Inte att jag bara känner att jag borde vara det. Jag tycker att det borde vara en självklarhet egentligen. Om man verkligen kollar på stats. Okay, varför ska vi bara kolla stats? Nej, bara kolla stats. Varför då? Nej, för då är 100% jag. 100% varför jag. Men... Okej, okay, snabbt bara. Jag vill inte att det ska ta för lång tid. Snabbt bara. Säg... Utan ordning och sånt. Säg bara tre spelare. Tre spelare du lägger på din ranking före mig. I korpen, det här säsongen. Tre spelare bara. Ingen ordning, bara säg tre stycken. Arivan, jag och bara. Du gills inte, han gills inte. Du spelat en match, bre. Skit i det. Nej. Då går det inte. Tre stycken. Mer impact än vad han gjorde någonsin. Tre stycken. Nuno. Av de som har lirat. En match, han gick ner i nivån. Han var bra, valla. Av de som har lirat. Tre stycken av de som har lirat. Arivan Baran och... Jag måste tyvärr med... Målvakten! Det är målisen. Okej. Nu, jag kommer redan dra bort Baran och målvakten ur det här. Okej, okay? Så Arivan får vara en diskussion. Målisen har varit ass. Okej, jag ska förklara. Jag vet inte om ni... Varför tar du inte bort honom? Får jag förklara mig? Okej, tack. Först och främst, jag kommer aldrig i mitt lag ha en back eller en målvakt som på 16 matcher har släppt in över 90 mål. Okay. Om det är någon där hemma som vill ha en back eller en målvakt som på 16 matcher har släppt in över 90, jag vet inte exakt hur många mål det är. Jag tror vi sa det förra avsnittet. Var det 96? Vi säger att det var 96. 95. Även 95. Ja, Bastoni, det var därför det var exakt 95, så var det. Om du vill ha en back eller en målvakt som har släppt in 95 mål på 16 matcher, ta honom. Okay. Det är okej. Okay. 95 för mig, på 16 okay. matcher. Arivan, nu ska jag komma till Arivan, för du frågade om Arivan, eller hur? Ja. Arivan, det är mer av en diskussion. Senaste podden du var här, du sa att du har bara spelat 5-6 matcher, eller hur? Det är 16 matcher, okej? Okay? De här 5-6 matcherna som du har varit med... Ni hämtar poäng. Över de där matcherna, okej, okay, här, du kan säga att han kanske har varit bättre än mig. Men om du kollar helheten, jag har spelat 15 av 16 matcher. Jag har gjort över 50% av lagets mål. Vann ni? Det handlar inte om vinna eller inte. Vadå, vad många matcher har vunnit med dig? Två. Av hur många? Poäng. Vi säger 5 eller... Två oavgjorda. Och två avgjorda, okej. Okay. Vänta, två matcher, två oavgjorda? Ja. Hur många hade ni på hela säsongen? Alltså, ni kunde möta lag. Ni förlorade med 12-1, du gjorde 1. Ja. Alltså, bror, jag kanske var med 5 matcher. Jag har varit med 6 matcher då. Vi torskade 2, vi vann 2, vi kryssade 2. För jag kommer ihåg, när vi vann, de hade inte varit med om det på jävligt länge. Ja, nej, det är sant. Nej, 100%. De där, över de 5 eller 6 matcherna då, du kan få det för dem. Men över en helhet, över en hel säsong, Ska du göra någon Ballon d'Or? Över 5-6 matcher eller över en hel säsong? Skit att det är han och att han är här. Ska du ge en spelare bara baserat på det där? Kan du göra någon den? Alltså, bro, dina matcher. Bro, ni förlorade med 11-5 och någon gjorde några mål sen du gjorde 1. Och sen, nej. Bro, det var inte att ni vann med 7-0 och sen du gjorde mål. Alltså, det var inte den där. Det var bara, ni fick mycket pip. Bro, de hade kunnat vinna med 21. Han gjorde ett mål. Ja.
Men fortfarande. Fusken. Så du kan ta, istället för att ta mig då, du tar hellre Baran som släppt in 20 mål. Bror, Baran, bror, ska se vad det var. Mm. Bror, de spelar ut er. Ja, Baran kämpar, Mosen kämpar, till slut de släpper in, bror. Jag bara släpper in, till slut de släpper in, bror. Voilà. Alltså, ja, ni jobbar inte hem, de är mål. Du tappar bollen, du jobbar inte hem, bam, de är mål. Sen du säger, bror, de släpper in 95, bror. Många tabbar kom från dig också. Men det är inte 100%, bara det på 100%, 100%. Många tabbar kom från Baran också. 100%. Men bror, yani, vad ska Målsen göra? Till slut, han kommer släppa in. Alltså, nej. Gud, Målsen kommer släppa in. Det här målvakten var världsklass. Att han släpper in många mål, Walla, det är inte hans fel. Han Walla, var fusk. Walla, han var fusk. Nej, kolla. Korpen, korpen världen. Walla, jag har sett någon korpen mål i sin kappa. Jag kan förstå 100%. Jag kan förstå att man lägger. Vem menar ni med målvakten? Jag tror han heter Linus. Det är en riktig målis. Ja, jag har ju en match han var med när vi vann. Du märker att det är en riktig målis, eller hur? Det är han som var med sist, eller hur? Nej, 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 nej. Ja, men då vet jag vem ni menar. Han men, var duktig. Kolla, jag kan köpa att man kan lägga... Alltså, man kanske säger målvakter över mig mer än att man säger Baran över mig. Baran över mig, jag kommer inte köpa den. Aldrig jag köper den. Aldrig jag köper den. Bro, vi släpper... Vi kommer, som sagt, jag vill inte hålla för länge. Jag vill bara säga att jag har kommit fram till att jag förtjänar den. Grattis, grattis. Jag kommer aldrig ta en backel eller en målvakt som släppte in 95 mål på 16 matcher. Men han tog men, ju men, du tog ju bort dem. Som sagt. Va? Du sa ju vi tar bort dem. Vadå vi tar bort dem? När han sa, du sa nämn tre sen, ta bort, sen du bara vi tar bort de två. Du sa till Koro, du bara säg tre stycken som har varit över mig. Han sa tre. Sen du tog bort dem. Ja. De två. Ja, alltså bara se, jag över dem. Ja, okej. Okay. Ja. Sen dig, det var det jag sa. 5-6 matcher, ja, du kanske var bättre än de matcherna. Men i helhet, men de, hela säsongen... Det var bara de matcherna jag var med, Annie. Vad ska jag göra? Ja, exakt. Hade du spelat hela eller lite mera, då jag kan köpa det. Jag kan köpa det över en hel säsong, tyvärr. Han kan inte köpa det, det var ett dyrt pris. Okay. Skitsamma, skitsamma. Och sen, vi fortsätter introduktionen till Koro. Hur mår jag? Jag mår bra, jag mår själv. Vilket lag hejar du på idag? KB. Som är? Karlberg. Gissa vilka jag hejar på. Vilka? Västerås. Wow. Gissa varför? No Jabir, no party. No Jabir, no party. Walla, vilken spelare. Oh. När man kollar på honom, man tänker, ej, vad sådana här bushmål? Walla, det är sjukt att han står så bra och har så mycket tid på sig att göra mål. Det här är positionering. Walla. Det är inte en slump. Nej. Om jag var där, jag hade inte haft så där mycket tid. Nej, omöjligt. Jabir, Abdi Hakim, Ali, Reppar, Husby. Wow. No Jabir, no party. Walla. Första gången de går upp på typ 21, hur många, 27 år? Någonting. De har inte ens varit där ens. Jag vet inte, jag såg typ första gången de uppe på typ 27 första, år. Så jag vet inte exakt, jag har inte världens bästa koll på Västerås sådär. Man har försökt leka smart, yani. Vem, jag? Nej, nej. Ja. Nej, berätta det, yani. Vänta, okej, du menar mig, yani. Jag har läst. Okej, nu tar vi fram faktan. För han kan inte gå in i mig. Och sen, yani, jag har sagt rätt egentligen. Har de bara funnits i 27 år? Har de bara funnits i 27 år? Inte att de har funnits på 27 år. Att de inte har gått upp till allsvenskan. De har inte varit uppe i allsvenskan på 27 år. Sen om det handlar om att på 27 år, det var 27 år sedan de startades. Nej, nej, nej. Vad, de grundades 1904, bror. Han var 27 år. Har jag sagt något fel, eller? Jag har inte sagt något fel. Fyra säsonger i Allsvenskan. 1955, 57, 78, 97. Så försökte jag leka 97. Smart. Nej, försökte jag leka, tack så mycket. Vänta, 97. 97 senaste. Ja, 2007, 2017, 25, bror. Så är det. 26, 26, 26. Jag blev själv. förvirrad. Ändå Jabber. En applåd. Alla, vilken spelare. Ajde grabbar, vi hoppar in i själva skiten, yani. Vilka lag är du på? Ja. Grabbar, Real Madrid, alla Madrid innan de mass. Jag hejar på honom. Hey, han är väldigt... Billy Go! Billy Ren! Hey, Billy! Ey, Jude! Oh my god! Yes, ey, Jude! Ey, det är min favoritspelare. Är han världsklass? Oh! Wow. Lätt! Vad sa jag till dig? Ey, vet vad sa jag till dig? Vad sa jag till dig? Ey, det stod... Stod någon om? Nej, det stod 1-1. Det stod 1-1. Vad skrev jag till dig först? Då han gjorde 1-1 målet, va? Exakt. Ah, det bara, bro, alltså, du bara, så du vet. Bro, han kom in 2-1 när som helst. Bro, jag lade ny lure. Jag chillade bara lira PS. Jag kollade lite. Bam, jag ser 2-1. Jag blev såhär, va? Sen jag får notis. Men vad sa jag, bror? Det är världsklass. Walla, så nu är du med i vågen. Han är med, yani. Okej, jag ska vara helt undra med Real Madrid-fans. Walla, alltså, bror, Shono var helt osynlig. Men han avgör, walla, khalas. Jag kan inte göra så mycket åt saken. Han avgör. Men han var inte helt osynlig. Han var inte bäst. Nej. Kolla. Alltså, Bernardo Silva mot Manchester United gjorde en assist, typ. Men bror, slutet av dagen, han vann matchen åt laget. Ja. Nej, inte bara han vann. Alltså, han... Ja.
100%. Du lade skit. 100%. Men var mer, var mer, var. Jag ville bara utveckla det du sa med lite, alltså du vet, att du över en gräns. Vill du säga förstör det? Nej, grejen är, kolla nu, jag sa till dig också, jag sa till honom också, yani, över hela matchen, det var absolut inte hans bästa match. 100%. Men man kan inte säga att han, heller att han var sämst eller att han var osynlig. Kan vi påstå att Gavi hade en hetare match när vi inte tänker på målen? Om man går inte bortse från målen. Nej, nej, jag vet, jag vet. Men om man verkligen, om man ska bortse, ja, Gavi var bra den här matchen, 100%. Han hade en väldigt bra match. Men nej, nej, han är Bellingham. Walla, Bellingham. Jag måste säga det. Så hade han gjort ett mål, då hade, om man skjuter 1-1, då hade det blivit så här, han var ajt. Nu har han gjort två mål, det blir så här, ej. Han vinner matchen åt sitt lag, va? Det är skillnad på att det ska bli kryss, att de bara tar hem ett poäng, eller att du kommer till Camp Nou och avgör en match på det viset. Första officiella El Clasico. Ey, ni som såg City United, såg hela? Ja. Bernard Silva, hur många assist gjorde han? Två. Två? Hur många mål gjorde Haaland? Två. Två mål. Hur många mål gjorde Foden? Ett. Ett. Vem såg du mest hela matchen? Absolut inte Haaland. Men vem såg du mest? Bernard Silva, typ. Vad är det du försöker säga? Vänta, förklara vad du försöker säga. Walla, två assist. Walla, vem som har gjort två assist? Jag tror han gjorde en. Han syns över hela 90 min. Walla, jag såg bara han. Ja, tung att ta han. Det handlar inte bara om att göra mål. Utan du måste bidra på plan också. Walla, när Dortmund... Jag bara, när Jude spelade i Dortmund. Walla, han sa förut. Han bara, folk, de kollar bara på de som gör mål hit dit. Han bara, folk, de glömmer bort ordet fotboll, yani. Bro, det är exakt det jag snackar om. Det är fusk att du gör mål, bro. Det är bra att du gör mål. Men yani, glöm inte bort fotboll också, bro. Folk, de kollar bara statistik så det blir för tråkigt, fattar du? Men bro, jag kommer för några år sedan, helt ärligt, inte flera år sedan. Kanske, bro, bara för några år sedan, yani, det här statsnacket fanns inte ens. Nej, det kom nyss, visst? Helt ärligt, det är därför det blir såhär, oho, statsäger. Alltså det fanns, men det var inte, det var inte såhär, ej, yani, att du bara gick på. Det var inte såhär. Stats, mycket, vet du vart det pratas mycket om stats? Det är basket. Där du går mycket stats. Du tänker triple-double, ja, du tänker sådana saker. Game, alltså hur mycket man snittar. För det är 82 matcher, förstår du? Jag kan köpa det. Matcher, något sånt där, en säsong. De kollar, vad snittar du? Många block, alltså hur många rebounds. Nej, men det är för där, kolla i fotboll, när vi pratar stats, vi kollar mål, assist. I basket, du kollar allt. Du kollar dribblingar, rebounds. Du kollar hur många mål, hur många assist, hur många jag vet inte vad. Kolla till och med hur många gånger du tappar bollen. Voilà. Fattar du? Men jag fattar inte. Ingen av oss sa att Jude Bellingham var fusk under matchen. Jo. Nej, alltså här, vi pratar om oss. Bro, men du har sagt det. Bro, du har sagt. Har jag sagt att Jude Bellingham var fusk mot på El Clasico-matchen? Nej, vet du vad du sa efter El Clasico-matchen? Vad sa jag till dig? Jag ska se vad han sa. Nyss jag sa vad jag sa till dig. Kuro, chilla. Alltså du var glad, men grejen är du var glad, förstår du? Okej. Ja, men det var därför du blev caught up in the moment. Absolut. Du blev, han är fusk. Arivan, efter El Clasico-matchen, gissa vad han skrev i gruppchatten. Han bara, 1, Zizou. 2, Modric. 3, Bellingham. Nej, han la Iniesta. Nej. Han la Bellingham, sen han bara, jag ska fel. Iniesta, sen 4 Bellingham. La du den här på mig? Va? Jag var med i gruppen. Om jag lägger, alltså, om jag lägger Jude Bellingham. Nej, jag ser så först, eller hur? Vänta, du drev, visst? Nej, jag ville att medans vi pratar om det här, lägg upp så här, screen off. Ey, vet du vad bara han sa? Jag bara, ey, vadå, vill du se med Jude som Zidane, eller? Han bara, de är samma. Alltså, jag tappar min lur. Men det är därför också Baran, han är inte här idag. Du kanske inte har berättat, men vi var tvungna att ta en time out på honom. Hans skandaluttalanden för han la på det i ät honom, gärna. Man har dödat honom. Ät honom nu, fast grejen är exakt det där, just den där TikToken. Gärna, han hade rätt. I vad? Gärna, det var när han pratade om ät honom. Det var din ju Cristiano, om du kollar just den. Men vi pratar inte om det. Jag menar, alltså allmän. Ja, okej, allmän ändå. Men bror, jag läste en sak på Twitter. De bara, Zidane har bara gjort 10 mål 1992-93. Det var då han gjorde 10 mål som mest. Yani. Annars han brukar bara, du vet, 5-6 kanske någonstans där. Men, alltså bror, voilà, han bidrar över en gräns till spelet, fattar du? Bro, Jude, han slog det rekordet. De bara, Jude Bellingham beats Zidane record for 10 goals in one season. Och de bara, Zidane has played 18 professional seasons. Och jag tänkte snabbt, jag bara, vadå? Vill du säga att han är bättre än... Det är bara löjligt. Fattar du? Vi håller oss, det här är en seriös podd, känner jag. Vi ska inte komma med sådana löjliga jämförelser. Nej, men kopplar du vad jag menar? Ja, jag fattar. Det blir för tråkigt, bror. Det är som nu, han slog Ronaldos rekord. Och, vadå, är han bättre än Christer? Eller vad är det du vill säga till mig, bror? Nej, det är ingen som men säger det. Men det är det jag menar. Så ta inte upp sådana här skit när vi är här, bror. Men ej, bra match, Jude. Bra mål.
Alltså grejen är, jag fattar inte, jag har inte sagt att han var fusk. Walla, backa tillbaka 5 minuter, vad sa jag här nyss? Vad tycker du? Han var dålig. Jag tycker absolut inte att han var hans bästa match, jag tycker inte att han var dålig eller osynlig på det jag sa. Men det var inget speciellt, men lägg till med två målen, bro, det blir en speciell match. Bror. Walla, det är en speciell match, grabbar. Walla, måste vara ärliga. Alltså, han är 20 år, går till Camp Nou. Bror, varför skriker du? Vänder för det första. Ni pratar som att han inte gjort någonting. Nej, men bror, låt oss prata. Bror, din favoritspelare, bre. Låt oss prata, yani, seriöst. Kolla, du sa nyss, okej, han var ett fusklalla. Men bara det faktumet att du efter matchen skriver, ej, alltså, Zidane och de här. Förstår du att du ens jämför? Walla, det är skandal. Nej, vet du vad som är skandal? Skandal är att man kan skicka in något sånt i en grupp och ingen kan förstå att det är lite driv. Det där är skandal. Se alla, bror. Så prova. Var det driv? Bror, tro själv jag kommer lägga Jude Bellingham över Sisu. Eller Modric. Eller Iniesta. Men alltså på riktigt, yani. Okej, vi kan driva oss. Jag har skumma takes. Walla, får jag bara säga, han menar inte över Real, mittfältare eller Barca. Han menar över dina grabbar, alltså. Han menar över alla de här stora Serie A-mittfältarna som funnits. Kaka. Det är lite för tidigt. Walla, han är bro, chilla lite till bara, yani. Bro, din mail är Anthony Kaka, yani. Det räcker, bror. Kaka, bror. Jag hade långt samtal med Naum i alla fall. Shoutout Naum. Du vet själv, bror. Han övertygade mig att han är world class. That guy när det gäller. Han är world class. He's world class. Top guy. Rolls Royce. Så han är med nu. Vet du vad som är roligt? Du vet, grejen är, nu när vi sitter här och säger saker, det kommer alltid finnas ute på nätet. Så att när du har sagt någonting, och du märker, du kan inte backa det längre. Nej. Jo, det är klart. Varför kan du inte backa? Vissa saker. Han var för djupt i skiten, walla. Det är det. Nej, du kan inte bara säga nu att han är world class. Walla, han kan. Men bror, chilla, bror. Du hörde när jag sa world class. Bror, kopplar du att det är seriöst? Eller vad är det du säger till? Nej, han kan, yani. Varför ska han inte kunna? Eller visst, varför kan jag inte säga? Nej, jag säger det. Så du tycker? He's world class. Alltså, han kan ju säga. Nu, jag har tänkt lite. Anthony, du vet, han gillar ju tänka. Han säger alltid, jag har tänkt. Du menar han har stort huvud för han tänker mycket? Nej, varje grej han ska göra, det tänker jag. Nu, Koro kan också lägga när han har tänkt. Jag har funderat, okej, jag ångrar mig. Han är världsklass. Senaste match är han världsklass. Om han är senaste match, han är inte världsklass. Okej. Men vänta, vart hamnade han Ballon d'Or? Vi ska gå in på det nu. Vi går in på Ballon d'Or-listan. Walla, det här, ey, varje podd, vi måste antingen prata om Saka eller Bellingham. Men det grejen, grejen är, Bellingham, han gjorde, kolla vad han gjorde precis. Därför det blir aktuellt. Walla, varje match han gör någonting och därför varje podd måste prata om det. Bro, vet du vad det är? Vet du vad det är? Det här är fotbollsfans som inte har någonting att vara så glad över. Jo. Så det blir den här, när någon annan blir glad över någonting, det blir den här... Hej, sluta. Inte fans har inget att vara glad över. Vad ska han vara glad över? Va? Vad ska han vara glad över? Vi vann 3-0 mot United. Varför ska jag inte vara glad? Vi leder ligan, vi har det bra. Okay. Jag är nöjd. Och ni som är på United, oh my god. Shaitan-klubben. Anthony, bro, det är den sämsta spelaren för 100 mille. Nej, det där jag kommer inte acceptera. Det är den... Han är sämst. Kolla, alltså vänta. Softa, låt mig prata ett punkt. Kör. Anthony... bara no. Nej, kolla. Walla, mycket handlar bara om han är i fel klubb. På allt. Walla, jag tror på den här killen. Jo, det jag hör. Anthony, lyssna. Jag pratar med honom. Portugis. Portugis. På riktigt, han är i fel klubb. På allt. Jag tror han behöver en ny tändning, nytt lag, ny tränare. Lägre nivå. Den här blufftränaren, alltså. Stakfurallah, vad är det för tränare? På Gud, han är i fel lag. Hur kan man beckna sina spelare sådär? Det han gjorde mot Sancho. Walla, det var för äckligt. Shulo, han äter andra sidan gatan. Nej, han är för äcklig, bror. Alltså, han hämtar mat andra sidan gatan. Han är fadder, yani, nu med de andra. Vänder, han känner mig 23 i laget. Säg, vad gör du idag? Jag vänder, träning. Han sitter där, back in my days, du vet. Han går dit med ballonger sådär. Nu han får... sämsta ballongerna där borta. Han får inte ens de här A-level ballongerna. Han får inte buskiter. Nej, men Anthony på riktigt. Anthony, han är en bra fotbollsspelare. Jag kan säga han är... Jag ska inte säga han är dålig. Han är fel klubb. På allt han är fel. Jag tror han är fel klubb. Han behöver bara komma till ett annat lag, annan tränare. Som är lite... Nej, det behöver inte vara. Stor klubb. Alltså, han är duktig. Jag gillar honom. City, typ. Real. Jag tycker det är synd vilken situation han har hamnat i. Han får så mycket skit. Jag förstår, alltså, jag kan ändå förstå, köpa skiten han får, men mycket handlar om klubben också. Men om du är på kanten... Det är många som strugglar i det här laget, bro, jag vet inte om du är på kanten och du är ytter, en mot den här, varför gör du till din gubbe då? Skit i klubben, det är din show nu,
klarar jag mot en? Bror, det är mycket, det är många faktorer som väger in. Alltså, om han känner själv, jag har inte tränarens förtroende. Blev inte han inbytt? Jag kollade ditt match. Han startade nästan varje match. Blev inte han inbytt senast? Jo, han blev inbytt. Han startade nästan varje match. Jag tycker att det är en duktig spelare. Han gick före Garnacho, han gick före Sancho. Nej, Garnacho, det räcker. Nej, men Jani, bror. Alltså, han ska gå före honom. Jo, men han får lira Jani. Fattar du? Men du sa att det är många spelare som nu går dåligt för det här laget. Nej, som har alltså, nej, kämpigt. Jag håller med dig, 100%. Inte bara nu, alltså allmänt. Kolla Di Maria. Kolla Di Maria när han gick till United. Du behöver inte ens egentligen där. Alltså bara nu, den här säsongen. Alltså United, det är inte... Det är ett skitlag. Bro, Rashford har varit... Rashford. Skittråkig den här säsongen. Men grejen med Rashford är när han spelar, han vill att alla ska lira åt honom. Fattar du? Jag vill ha den här auran, Mbappé-auran i PSG. Att alla ska lira. Rollen. Ja, det är det. Men det funkar inte. Om du inte har visat hela världen att du är that guy. Ja, du har inte rollen. Bro, han visade... Bro, jag tycker Garnacho ska starta över honom alltså. Det är så pass. När han kommer in... Bro, han är effektiv. Han kommer in, det är alltid hett läge, mål, någonting. Walla, Rashford, det är den här... Han har fått någon sjuk förtroende. Han var den här starboy som Saka och de här är. Mm. Och då det är det här, du får oändligt med förtroende. Ej, lyssna, du ska vara här. Mm. Du är ansiktet utåt. Du är bra åt sidan. Vad gör han? Han matar fattiga barn och sådana saker. Han gör bra saker, yani. Men som spelare. Men, han har varit för bush. Tycker Garnacho ska starta över Rashford eller Garnacho ska starta över Antony? Varför tar du upp det där med mata? Nej, Garnacho ska vara vänster ytter. Va? Varför tar du upp det där med mata? Det jag menar är att han gör fina saker utanför planen. Han är en politisk pjäs. Han är omtyckt. Sir Rashford, inte bara Rashford. Han har blivit yani... Han? Nej, bre! Han har. Ja, visst, bror. Jag lovar! Vad säger han, bre? Vad säger han? Han har blivit yani. Han har blivit det här med svärt sådär. Ja, något sånt där. Vadå, vad säger han? Av vem? Av en grabb från Brixton? Sir Rashford. Nej, the queen, yani. Ja, bror. Va? Hon har varit död i typ 3 år, bre. Jag ber Isak. Vi kan kolla upp det sen. Skitsamma, grabbar. Topp 10 Ballon d'Or. Walla, jag har ett problem med den här listan. Jag har många. Vänta, låt oss gå igenom listan. Sen spara. Jag vet vad du gör. Jag också den här. Alla har samma grej. Softa. Han var softa. Bara du. Ja, han ska ta mina han Varför är han arg? Jag vet inte. Vadå ta mina grejer? Och om du vill sura. Nej. Vi alla vet vem som vann. Varför inte Kubo med? Tack för så mycket. Det är min grabb alla. Men nej, vi alla vet vem som vann. Frågan är mer efter Barans rant också. Förtjänade Lionel Messi att vinna Ballon d'Or? Och om han förtjänar? Förtjänar han det. Ska vara helt ärlig. Den är svår att svara på. För varje gång det är VM-år och Ballon d'Or är inne. Mm. Då man brukar säga, yani, Ballon d'Or-spelaren får den. Jo, det är sant. Men Iniesta, va? Yani, en VM-vinnare brukar få Iniesta, den. Xavi, va? Ja, jag vet. Men de var ändå... Bro, det är inte vad jag säger. Det här är vad folket säger. Yani. Nej, men alltså, yani, om man, det är bra. Grejen är, det, hela listan är kaos. Men om vi ska bara prata om ettan och tvåan. Alltså, kolla nu. Haaland per match, max 4 touch, 7 mål per match. På något sätt. Så yani, om man ska kolla på fotboll. Haaland ska aldrig vinna alltså Ballon d'Or på så vis. Alltså om man ska kolla på fotboll. För han är inte en bra... Alltså Messi är en bättre spelare. 110%, 120%. Yani, det borde väl gå till den bästa spelaren. Men det är det. Vad går den till? Ah. Går den till den bästa spelaren? Eller ska den gå till... Alltså, det ska gå till helhet. Det ska gå till den som har bäst år. Okay. Bäst år. Okay. Den som har bäst år. Inte bäst 3 veckor. Det är inte det du går ut på, bror. Annars det blir fel, bror. Jag skiter om det är VM, bror. Det är fel bara. Alltså Ballon... Dior. Går till det som har bäst år. Chalas. Ska inte gå till bäst en månad. Vad är det, bror? Varför säger ingen som CL då? CL, den är längre. Men hur många matcher är det? Det är gruppspel, 16, kvartsfinal, semifinal, final. Är det 3 veckor? Nej, men den är ju... Man har spridit ut den, bror. Man kan också sprida ut VM. Yani, vad är det du försöker säga? Care, det är ungefär baby. Lika många matcher, är det inte? I don't care, baby. VM, det bussar ju typ 2,5 veckor igen. Sen chalas. Bror, man har spridit... Vad är argumentet? Softa, de pratar som att Messi har varit ass. Walla, vad händer? Efter VM, alltså, yani, eller innan bro, VM. Det är alltså... Bro, Messi i Liga, han gick ner sig, sanningen. Alltså, nej, kolla, jag tror bara... Alltså, jag tror verkligen att om man bara switchade på deras prestation
Vi ser Haaland med Norge, ja. Och sen samma sak med Messi, det här som Haaland gjorde. Messi-fans hade skrikit att Messi ska vinna Ballon d'Or. Ja, ingen Messi-fan hade sagt att Haaland ska vinna Ballon d'Or. Ja, de säger, omöjligt! Han vann trippen, driver ni! Haxe, han vann trippen! Han slog målrekord i Premier League. Han, ja, de här grejerna, hans de här första grejerna. År målrekord som 30-åring. Skit i, bror! Ja, därför man måste vända ibland och kolla på så vis. Där har jag lovat, ingen Messi-fan. Tror Messi-fans hade sagt, ja, ge inte Haaland då. Om... Haaland gjorde det Messi. Nej, gjorde. Det Messi gjorde under VM och säsongsmässigt. Det var en bra säsong. Galen säsong. Sju straffar. Jag säger det är svårt. Alltså, det går att diskutera. Walla, jag tycker också man kan diskutera det. Går att diskutera den här alltså Ballon d'Or. Vem som... Har Messi haft bäst år? Nej, det är inte Haaland om år. Det beror på hur mycket VM väger här. Walla. Skiter i om du väger 100 kilo. Vadå det jag skiter i? Jag skiter om du väger 100 kilo, bror. Nej, det har med hur mycket bäst du väger. År. Om du vill kolla hela året, exakt. Han har inte varit ass i PSG, Uber Eats League. Jag vet, inte. Det där Uber Eats, det är nästan som Fedora League, bro. Ja, jag vet, den i är Burundi, bro. Fedora, ja. League, du vet, det finns, va? Men hur mycket väger VM? Hur mycket väger det att ta Argentina till VM-final, vinna? Jag hör, 7 straffar, 5 straffar. Ändå, han var clutch. Wallah, han var clutch. Ah, jo. Nej, han gjorde mycket grejer. Alltså, mot Molina, han assisten för Holland-matchen och såna grejer. Yani, det fanns mycket, ja, stunder som han var fusk, 110%. Yani, det finns anledning till att han är här i första början också. Han ska vara där uppe. Ska han vara tvåa? Det är det. Ska han vara tvåa? Det är det som är frågan. Ska, okay, han vara tvåa? Så han ska vara över... Vem tycker du ska vara trea då? Jag vet inte, jag har inte ens koll på något, bror. Jag bryr mig inte. Jag bryr mig bara om min GOAT ska vinna i alla fall. Nej, för att du bryr dig om saker som pågår under ett år, okej? Okay? CL, hur många matcher är det? Det är gruppspel, men det är returmöten. VM finns inte sånt, eller hur? Mm. Om man hade spridit ut VM under hela året, hade han förtjänat den? Istället för att den är så kompakt. Man kan inte prata så. Men det, är så, det känns som det är det han har ett problem med. Han har ett problem med att den är under 2 veckor. Vadå man kan inte säga så? Det är en turnering, men det är en jävligt viktig och stor turnering. Så kan man säga. Är det det största man kan vinna som en spelare? Enligt mig, ja. Alltså, VM? Ja, ja. Var fjärde år? Ja, 100%. Enligt mig, ja. Om Christer hade vunnit VM, hade ni snackat så här om att han ska förtjäna den eller inte? Alltså, om han har exakt samma år som Messi, om han är Uber Eats. Det andra grejen, om han är i Premier League. Nej, han är i Saudi League. Saudi League till och med. Bro, om en spelare idag vinner Ballon d'Or från Saudi League. Bro, du kastar Ballon d'Or, bror. Bror. Hur kan du ens? Det går inte ens. Du möter spelare. Jag köper inte det här, Walla. Va? Du hade back för Ronaldo. Om Ronaldo skulle få Ballon d'Or medan han är Al-Nasser. Och han tar Portugal till VM och gör allt det där. Alltså, bro, omöjligt. Och vet du vad grejen är? Vet du vad grejen är? Det Messi har gjort är till och med mer imponerande. För Argentina är sämre lag än Portugal. 100%. Argentina, absolut. Vänta, Argentinas trupp. Ni pratar som det värsta truppen. Men nej. Ingen pratar som att det är värsta truppen. Det är en bra trupp. Ja, vi alla hypar att han gjort värsta grejer. Men du pratar inte som att Haaland har haft värsta säsongen heller. Ja, jag säger att Haaland har haft värsta säsongen. Jag tycker det går att diskutera. Det du enda säger jag har nej. Problem eller, med, vet du, det enda du säger, jag har problem med alltså, Haalands säsong, det är han har försvunnit stora matcher. Mm. Ja, semifinalen när han var där vi, CL och såna grejer. Alltså, han har försvunnit när det har gällt. Alltså, han har inte kunnat leverera när det väl gäller. Mm. Stora matcher. Semifinal, ja. Det behöver inte vara just alltså, Champions League. Utan det kan vara alltså, i ligan och sådär också. Han har inte riktigt... Han har inte bara nätat bara. Bro, i stora inte matcher han gick från Haaland till Småland. Presterat. Men han är inte den shunon heller. Nej, jag vet. Han är bara boxshunon. Om du är en spelare som är känd för att göra mål och du gör ett mål när det vankar stora matcher. Exakt, han är inte förstår nätat. Du? Det går att... Jag säger det är svårt. Det här det går att diskutera. Alltså, det går att komma med alltså, varför Messi borde vinna och det går att komma med varför han inte borde vinna. De här, de har alltså sina egna motiveringar. Men tycker du Messi har bättre år? Det handlar inte om år. Alltså. Om det kommer till titlar... De har ändrat om det till året. Eftersom han vann trippen det är ändå en stor... Alltså, du vinner ligan, du vinner kuppen, du vinner Champions League. Fattar vad jag menar? Och förstår du? Det är därför jag säger det går att diskutera. Men allt jag vet är att Haaland, han gjorde jack i finalen. Alltså 100%. Inter, vi hade honom i bakfickan. 100%. Lukaku, jag vet inte vart han... Lukaku, jag vet inte, alltså han... Nej, jag hade kanske honom i bakfickan, men torskade ändå slutade att dansa. Okej, okay, men ni alla som såg matchen såg att Inter borde ha vunnit den här matchen. Borde ha vunnit, ja. Men han ser vad han är lekstyg i alla fall. Ser som att han leder med U17-spelare typ. Nej, kolla, jag tycker personligt att vi kan fortsätta listan. Haaland, jag tycker, baserat om, det handlar om, okej. Okay, man måste, det känns som att varje år vi lägger olika kriterier på vad man ska göra för att vinna VM, fattar du? 2010, det var Sneijder-grejen. Sen du hade Iniesta också. Alltså, fattar du, det finns... Sneijder gjorde upp och ner, bror. Men bror, det där är också, det är konstigt. För om du vinner trippen... Alltså, han vann inte heller, men du vinner trippen sen du kommer tvåa i VM. Han kom tvåa i VM. Och du gör mycket i VM. Bästa, jag tror bästa målskytten också i VM. Han gjorde 5 mål, typ 5 assist, något sånt där. Alltså,
det är det jag menar. Det känns varje år de ändrar kriterierna. Det här året, varje gång det har varit från 1 januari till 31 december. Det här året, av någon annan Ballon d'Or, handlade bara om när säsongen började till sina säsongen slås ut. Kolla 2006, bror. 2006. Mm. Italien vann VM. Ja, okay. Exakt. Vem fick Ballon d'Or? Cannavaro. Han vann VM. Men är det någon som minns 2006? Ej, Cannavaro, vad gjorde han? Förstår du? Så VM, jag tror VM väger tungt. Det är de som ger priset. Ja, 110, bror. Men som är fan Iniesta den 2010. Alltså, ja, fattar du menar? Ja, det går att... Iniesta, vänta. Ja. Ej, de är som styr. Alltså, på Gud, jag undrar vilka det är. Alltså. Men chilla, det är journalister som röstar, eller hur? Ja, de röstar på deras kompisar. Ja, jag känner långt i det. Så det är ändå, yani... Fabrice Romano har röstat på Jude Bellingham eller någonting. Om det är något... Kolla, trea Kylian Mbappé, sen KDB, fyra, Rodri femma, Vinicius... Nummer 7 är skandal. Nummer 7, Julian Alvarez. Skandal. Där har man tänkt sig, trippen VM, ej. Ah. Ej, bro, valla, ej. Okej, trippel VM, vad har han gjort? Nej, men ge en Ballon d'Or, eller? Trippen VM. Jag förstår. Ah, man ska tänka stats. Alltså, det är så det har blivit. Bror, han har suttit mer på bänken. Nej, alltså, han har startat matcher mer på bänken än han har startat dem, alltså på planen, förra säsongen. Han kom sjua. Men då, i Premier League förra säsongen, som de räknade in det här Ballon d'Or med, han var på bänken typ, jag vet inte, jag kollade innan, 18 gånger och sen fem av dem, så han startade på typ så här 30, jag vet inte hur många matcher. Oh. Sex av dem har satt 90 minuter på bänken. Walla. Så typ 32 matcher som han har spelat, jag tror 18 av dem, han började på bänken. Så en bänklirare kom sjua? En bänklirare kom sjua, med andra ord. Alltså, inte bara det, vi kan fortsätta listan. Emilio Martinez vann bästa målvakt. Han vann den bästa målvakten, okej? Okay? Vill du veta vad det roliga är? Yassin Bounou. Han kom typ 13 eller han något. Kom över honom i Ballon d'Or-rankingen. Hur kan du vinna? Vadå? Vem kom? Ja, voilà. Martinez vann bästa målvakt. I VM. Ah. Nej, bästa målvakt Ballon d'Or nu, nyss. Ah. Det finns ju bäst målvakt. Jaha, men han vann den i VM också, väl? Nej? Jo, det tror jag också han gjorde. Jaha, du menar... För position, igår, för position. Igår, igår han vann bästa mål. Det finns men en hela Ballon d'Or-rankingen, Bono kom för honom. Hur? Alltså, då det kanske handlar om någonting i den kriterien med till det här priset till Martinez som inte jag vet om. Men för mig, det handlar om bästa mål. Då bästa målet måste också vara bäst. I den här nej, det är konstigt, Walla. Det är fett konstigt. Ja, det är Osimhen, 8:e plats. Alltså, det finns, man kan gå igenom den här listan för men, mycket. Nej, det där jag kan köpa ändå, bror. Han, wow, va? Han vinner ligan med Napoli. Han vinner ligan med Napoli, som inte har vunnit ligan alltså, sen Maradonas tid. Och jag lägger lite bakgrundsljud så det blir så här. sen, vad heter det? Och vad mer? Han vinner skytteligan också i Serie A. Förstås, han hade ett bra... jag tycker han förtjänar sin plats. Tycker du... Kolomani och Ödegård kom på samma plats, vet du va? Ödegård! Ödegård och Kolomani kom på samma 28. Plats. Hålla det sjukt. Aha, så jag trodde det var typ senare. Men alltså när man... nej alltså. Oh. När man... Men way back. Okay. Yani... Du måste scrolla här ni. Onana 23, Saka 24. Saka 24. Vadå, tyckte du han borde vara lite närmare grabbarna? Alltså valla, det finns säkert människor han kan gå före här. På gud, han hade ett bra år. Vad gjorde han? Typ så här 19, jag vet inte hur många goals han assist han gjorde på 38 matcher. Nej, Saka? Ja, det finns sång förra sången. Han var bara 10. Hä? Bara 10 eller? Vad säger du? 10, 10:e plats. Nej, han kom på 24. Så han borde vara vart, tycker du? Ja, jag vet inte. Ja, nej, om vi ska gå sådär, är ni... Alltså, Lautaro Martinez är inte bättre än Saka, tycker jag. Om vi ska vara de där. Ah, nej. Alltså, kom va? Igen, bro. Vänta, va? Det där är bara för att han vann VM. Ja, alltså, hej, hör vad han säger. Lautaro... Alltså, visst, han var fusk, Serie A och sen Champions League, men alltså... Anes, bro. Han är inte bättre än Saka. Alltså, men valla, Lautaro inte... Simpelst han är forward, bro. Nej, bro. Han är forward, då. Ja, det blir svårt. Lautaro Martinez, VM också. Ass. Ja, han var skräp. Lautaro Martinez var ass i VM. Ja, jag håller med dig. Det finns anledning att Alvarez bänkade honom till slut. Han var gärna Higuain. Higuain var knall... Alltså, alla hatar honom för det. Nej, han var men bra inte. Han är spelare, valla. Ey, valla, hämta inte att... Alltså, det där, det... Sir? Var hämta inte vad? Alltså, det där du precis sa. Var kom Jude? Jude. 18:e plats. Men vann inte han något pris? Bästa Copa Trophy. Varför vann han den? Varför skulle han inte vinna den? Det var ju förra säsongen, eller? Vem skulle gå före honom? På förra säsongen, vad gjorde han? Musiala var that guy förra säsongen. Bro, i den ligan. Han kom tvåa, Musiala. Ha? Musiala kom tvåa. Ja, men... Musiala, han blev rånad. Musiala blev rånad då. Wallah, alltså, om det baseras på förra säsongen. Det är förra säsongen. Fick nästan för alltså, Dortmund att vinna ligan. Ja, valla. Alltså, det han gjorde med Dortmund. Nästan, vad är nästan? Nästan skjuter ingen har det, baby. Alltså, det här är eller? Helt sjukt hur han nästan säger. Nästan skjuter ingen har det. Nästan skjuter ingen har det. Eller?
Alltså bro, va? Bro, vad menar du nu, om man förlorar ligan på 20 minuters marginal, det är så här, ja men vet du vad, de förlorade, det betyder och ingenting. Och vad gjorde Musiala den här säsongen? Säg till mig vad han gjorde. Säg till mig du vad han gjorde. Säg till mig du vad han gjorde. Scored the winning goal. När det gäller... Ja, så ett mål nästa... Ja, han fick dem att vinna, bror. Nej, men du pratar... Han fick dem att vinna. Det var det ni sa. Ja, Bellingham fick det att vinna. Men då du... När Bellingham gör andra målet, du köper inte det. Det är min go-to. Det är min go-to. Ja, det är din go-to. Så varför var inte andra? Nej, Walla, jag har listat ut vad det är för Shuno. När argument behövs, du använder det. När det behövs, du skjuter det. Okej. För ni snackar ju när det väl gäller. Men Musiala var ju faktum till att Bayern München vann Deutsch Pokal. Nej, de vann Bundesliga. Så vad hände där? Och det året, alla bror, han var mer vibe än Bellingham, bror. Jag ska vara helt ärlig, bror. Han var tung, Jude Bellingham, men inte så här. Walla, jag lägger Bellingham över Musiala. Alltså, bror, det kan vara diskutabelt. Yani, sultan, bror, det finns 100 grejer här som vi ändå vi är överens om att det borde inte vara. Fattar du? Så det är så här, yani, resten, ett av de två vi kan kolla på, resten är så här, alltså, jag bryr mig inte så mycket egentligen, fattar du? För det är vissa av dem, det hullar om buller. Jag vill bara fråga Arvan, som inte fan, var tror du Barella hamnade? Jag vet vart han hamnade. Ja, du har kollat. Han hamnade på 27:e plats. 27:e plats. Ja. Vart hamnade Gavi? Vart hamnade Darwin Nunes? Gavi? Inte ens med bra. Darwin Nunes. Nej, Darwin Nunes, han fick en egen lista. De har Gavi? Inte utomjordingar. Kolla Gavi, kolla lista. Gavi. Vad? Vart kom Gavi? Gavi, jag måste scrolla i 300 år för att se honom. Vart kom Darwin Nunes, bro? Se, Nunes är bättre än Haaland. Vart är han? Men det är trams, det är ju bara trams. Det är inte trams. Han är seriös. Det är bara trams. Han tror ju på nationen. Nej, absolut inte. Det här är ju bara trams. Det var Ballon d'Or-listan. Vi håller inte med. Jag undrar vad Baran tycker. Walla, Baran hade ju pratat så mycket mer om Messi än vad vi här gör i alla fall. Men nu, som vi har lovat och som ni, de flesta, har sett på vår Instagram, så kommer vi lotta ut vinnaren som vinner... Va? Så kommer vi lotta ut vinnaren som... Får ta hem Kulusevski-tröjan. Oh. Walla, låt oss se. Jag har hittat någon hemsida som man skriver en länk på Instagram. Alltså, kolla. Vi måste vara väldigt tydliga med att ett, vi har inte, alltså, det finns noll fusk i det här. Nej. Alltså, det finns inte. Ja, nej, vi har hittat en sida som vi kommer lägga in länken. Jag menar, vi kommer på något sätt försöka visa det här. Nu, kolla. Det här är en free Instagram comment picker and giveaways tool. Vi vet inte vad det här är, okej? Okay? Den ska skanna hela grejen. Sen kommer vi, när de kommer tagit fram ett namn, vi kommer bara kolla att man har följt reglerna. Ja. Så, enkelt. Och det var enkla regler. Number of minimum mention one, number of winner one. Jalla, låt oss se. Find winner. Yes! Vinnaren är Shekab Rahmati, vem det än är. Så wow, en applåd, du vann. Men! Kulusevski tröja, ha? Men! Vi måste kolla om reglerna. Så hitta personen. Shekeb, ja, och grattis. Shekeb Rahmati. Shake him up! Jag har hittat vinnaren. Ja. Vinnaren följer oss. Okej. Okay. Och vinnaren taggade tre personer som inte var Cristiano Ronaldo och såna här grejer. Det var tre vänner man taggade. Jag skulle personligen det här... Man har följt reglerna. Man har följt reglerna. Vinnare. Så... Congratulations, bro. Shake it. Grattis. Okej, vi går vidare. Vi kommer kontakta dig. Så tänk om vi ska hämta här. Man bor i Malmö typ. Hur fan ska vi då? Vi får... Posta han. Det är stenåldern. Eller? Chalas. Vidare. Posta, men han får stå för fraktet. Men jag vill säga, kul att man var med. Jättemånga som var med. Och hoppas förhoppningsvis kan göra det här i framtiden också. Jag hoppas att folk tycker att vi gjorde det här fair. Jag lovar, det var inget fusk. Nej, det är fair, bro. Det är 100% fair. Vi inte höra någonting sen. Ja, tack till alla som var med och hoppas ni hade roligt. Ja. Nu så kommer vi köra ett spel, om man får säga så, som vi kallar, eller som folk säkert kallar, imposter. Vi fyra kommer sitta här och få en lapp utav Khalid, alltså varsin lapp. Och på en utav lapparna så står det ingenting. Men på tre av lapparna så står det en fråga. Till exempel, vilken spelare skulle du inte vilja se ut som eller någonting? Så säg att jag inte vet frågan och de tre har fått lapparna med frågan. Så kommer de kolla, svara. Och jag måste chansa med ett namn och sen försöka argumentera och låtsas som jag har hört frågan. Att jag inte är det imposter, yani. Och vi ser hur det går. Om reglerna var otydliga, ni kommer fatta det, nu. Det är ganska simpelt, yani. Alla får en lapp just nu. Det kommer vara en fråga, det kommer vara alla tre stycken här kommer få samma fråga, en kommer få en helt annan fråga. Ni förstår, det kommer vara roligt. Så grabbar, jag vill ni skriva era svar. Vem tror ni? Vad känner ni? Sen,
klura ut vem som är imposter. Jag är klar. Är ni klara? Ja, jag är klar. Koro, jag, vad skriver du? En hel? Vi ser en hel. Vad händer, ja? Imponerande, honom. Jag vet inte vad jag ska skriva. Jaha, det verkar som att... Sweet! Hey. Somebody getting scared. Frågan var ju enkel, varför tar det så lång tid? Kanske det var så enkel för allihopa. Exakt, så någon har lite... Det kanske har svimpat. Jalla bre. Alltså ditt imposter. Skriker där borta. Lyft! Va? Nej, alla frågor var inte så. Jag är redo, jag är redo. Jag är redo, jag är redo. Jalla, 3, 2, 1. Okej, okay, nu måste säga alltså, frågan som tre av oss fick. Vad var frågan som tre av oss fick? Vem är den mest överskattade spelaren? Vem är den mest överskattade alltså, spelaren? Alltså en överskattad spelare. Okej. Okej, jag kan säga redan nu. Kolla nu. Tror du själv han skulle kalla honom överskattad? Nej, men vadå? Tror du själv att Darwin Nunes... Han hade kallat Darwin Nunes. Omöjligt, imposter här. Darwin Nunes? Ja, det är klart. Nej, vänta. Ni tror jag baserar det här på mina känslor. Okej, nu jag gillar det här. På Gud, jag gillar ditt svar, för jag förstår ditt svar nu. Ballon d'Or rankingen. Jag förstod inte det. Alltså, du, jag var nära på att skriva. Nej, vet du vad grejen var? Vet du vad grejen var? Jag tycker han är fishy. Din, jag vill inte... Vadå? Mest överskattade spelaren? Vet du... Om du skrev den, jag förstår. Det var inte mest. Det stod bara säga en överskattad, skriv en överskattad han spelare. Han läste ju den nyss. Ja, men bro, det var i den stilen. Ja. Den aura. Vänta, för jag bara, om du skrev Saka, jag förstår. Han. Men han... Nej, han tycker som mig. Nej. Mammas död. Bro, ej, du är bränd. Du vet när vi gjorde vår topp 10 Premier League yttrar. Vet du vem han la etta? Bro, jag vet. Men efter jag pratade med någon PS. Han har tänkt. Han har tänkt, va? Så han ska skicka er så här. Och det var så svårt, yani. Du tycker han är god, typ. Bror, jag tycker det, men sätt dig du står på, alla vet, bror, att det är ni, bror. Du har lagt Darwin Nunes, din favoritspelare. Ja, ni, bror, det är så obvious att det är du. Bror, jag lägger vem okay. Får jag förklara mig då? Helt impostat. Okay. Jag måste förklara mig. Riktigt överskattat. Han lägger en Ballon d'Or vinnare och ni, wallah. Bror, han är överskattat, yani. Jag hör det där. Han kanske inte vill att skulle bli Ballon d'Or det året, okej. Jag kan köpa den. Det här är Ballon d'Or, sjunde. Det här, kolla nu. Jag tycker, för det första, jag la Salah på första plats den gången. Den här, han hade fusksäsong det året. Men, och han är fusk, 100%. Två, jag visste inte vad jag skulle komma. Jag visste inte vad jag skulle, ni märkte själva att jag kunde välja. Men... Jag tycker ändå han för att hur Arsenal-fansen pratar om honom. Snälla. Där du vet. Okej. Okay. Väldigt simpelt. Jag tror vi alla röstar på honom, eller hur? Så han ska skicka sig? Varför lör du nu med sådär snabbt? Nej. Kör. Låt han skicka sig. Låt oss hålla det väldigt simpelt. Du har flera frågor att ha. Hallå det här. Jalla. Ey, bro. Jag röstar på han nu. Ey, glöm inte säga forfeit. Låt oss säga nu om imposter vinner ett slag på handen. Om imposter vinner. Så nu, så du vet att du kommer vinna och vill slå. Kolla, nu han vet till och med att jag inte har gått sig själv. Du vet du kommer vinna. Du ska slå. Alla håller emot mig. Nej, jag har inget att säga längre. Okej, okay. Jag röstar på... Alltså det där, jag behövde säga någonting. Nej, där är, alltså, den här, och den här jag hör 100% efter Ballon d'Or ranking. Jag förstår den. Lallish. Men den kan också vara jobbig för att han inte har överskattat annars förutom Ballon d'Or. Han vann VM. Får de se honom som... Walla, nu jag trodde Antonin. Bro, du pratar för mycket. För att han, bro, den har ju bara pratat. Nej, jag är redan kört. Okej, kolla bara så här. Jag är redan kört. Det enda vi säger. Nummer ett. Han är Liverpool-fan, älskar Darwin Nunes. Vi vet det här, han kommer aldrig säga att Darwin Nunes men jag går objektivt bra. Kolla, låt mig prata, bror. Jenny, låt mig bara prata, bror. Det är väldigt simpelt. Darwin Nunes, Liverpool. Jenny, är ni så dumma? Ska jag skriva Jude Bellingham här, eller? Okej, okay, innan ni röstar. Walla, jag ska bara säga innan ni röstar. Om jag skriver Jude, hade jag tänkt såhär, ej, det är han. Ja, då hade jag kunnat köpa den från dig. Ja, men bror, för du sätter ut surom. Jag har ratat Darwin Nunes sen dag ett. Jag. Ja, men det är klart. Så vad tycker ni? Bättre än Zlatan. Så enligt, så nu när jag ratar honom så högt. Ja. Håller ni med om att han är överskattad då, eller hur? Bro, det här ska vara självklart för er. Han är ass. Ja, för att jag... Alltså, grabbar, vi har flera frågor. Vi har flera frågor. Det är sant, okay. What the fuck? Okay. Men, vi röstar på dig. Jalla, ej! Vi alla röstar på honom? Okej, vem är imposter? Vänta, vem röstar ni på? Det är Jani. Alla tre? Vem var imposter? Ah, okay. Alltså på Gud, ni överdriver. Alltså ni lägger för mycket tid på någonting som jag ni. Frågan till Ahmed var, vem är den
underskattade spelare. Ja, kolla. Jag tror Anthony, vadå bra Anthony direkt. Vi måste skapa spänning. Jag blir sådär, ej. Nice bror. Var jag nära eller? Var jag nära på det här var för alltså. Du var du bra sur, mycket bra sur för du fick på de här i tåget. Nej, Arman, var du nära? Ett litet tag bara. Jag tänkte, ej, varför fick han över oss? Alltså, han ville bara vi skulle rösta på det skitsamt. Du bara, ej, kan alla bara rösta på honom? Det är det, du var för, men du var för hetsig. För obvious, bro. Ja, ni kom igen. Hej, dag. Aj, du, kör. Ej, kan jag få välja först, eller? Ja, jävla väl. Eller Koro, du valde sist, va? Jag tror jag valde den ramla. Ja, nej, du valde inte sist. Jävla, kör. Jag valde sist. Men vad spelar det för roll? Ja, hans hand darrar helt, Janne. Vad händer? Vad är det för? Jag tar väl, eller? Ta man bara. Ja, då, mina herrar. Nej, 3, 2, 1. Mopay. Är det bara för gamla? Hej! Vänta! Vad sa det? Materazzi. Vänta! Han skriver. Nej! Bro, kan inte säga frågan, bro. Han måste säga frågan. Du kan bara surra om någonting. Ja, men du har bastat dig själv. Hur? Okej, kör. Vem är den mest hatade spelaren? Alltså, ej! Du kan vara åt mig nyss. Visst. Nej, jag kan vara åt hans. Hur? Han jag hör för att när han skadade, vem var det, Leno? Vad fan var han skadade? Ja. Inte ens bara det, på gud, jag tror ingen i Premier League gillar den här shunon. Ja, jag vet. Wallen, jag vill bara slå han, bro. Ja, och min? Och din? Det är bara att han är ass. Ingen hatar honom sådär. Han är bara dålig, bro. Walla, nu. Nej. Jag ska inte säga walla. Softa. Men Materazzi, alltså. Materazzi, nej, jag hör. Du försöker inte kontrollera. Han är hatad. Surra, bro, du gör det varje gång. Du surra. Okej, surra här. Säg vad du vill säga. Jag tog han, jag tog Materazzi. Jag hatar inte honom, men han är hatad. Det han gjorde mot Zidane, VM-finalen, hur hans spelstil. Om du inte hade honom i ditt lag, han var, man hatar honom. 100%. Alltså jag hör den där, men... Men Puyol, det där är lite... Puyol är den konstigaste boys. Varför skulle Puyol vara hatad? Tvärtom, han är respekterad av alla. Ja, nej, kör. Tvärtom. Barca för den här lyssna bara på mig. Barca för den här kapten auran, det är alltid det här surret. Åh, världens bästa kapten. För att han har den här kasta tändstickan eller fan han gör såna här grejer. Bara såna här saker. Han skrev den mest älskade. Han är den mest älskade spelaren i Barca. Ja, lätt. Utanför Barca, hur många bror, Real Madrid hatar honom mest av alla. De respekterar honom, de respekterar honom. Ja, jag tror de gillar honom. Ey, 100%. Ey, det här, jag känner inte ens att det behöver vara en diskussion. Han fick frågan, vem är den bäst älskade spelaren? Okay, Khalid, nej, ni måste rösta på dig. Och vem röstar du på? Jag röstar på dig. Det här är två rundor nu, kolla bara. Jag ser bara två rundor nu, han har surrat mest, okej? Okay? Anthony, åh, surrat mest? Nej. Surrat mest, ja, i början. Han låtit någon surra, bror. Du låter mig surra åtminstone. Okej, surra, varför är han hatad? Han sa redan. För han gör bra saker. Nej, ja. Han är mest älskad när det kommer till Barca i sin klubb. Men utanför, han är bror. Real Madrid, om bara var här, han hade gått in hans liv, bror. Och alla baran, han la på joll över Ferdinand och Vidic, det där avsnittet. Skit, vi röstar på Anthony. Alltså va? Han hatar Messi, men han lägger ju Messi över andra spelare. Alltså, bror. Khalid, jag röstar i alla fall ditåt. Ja, jag röstar Anthony. Jag också. Ja, jag lagt in på Anthony. Var jag imposter? Var ärlig nu, var jag imposter? Wallah, han surrar, det är surrar. Wallah, jag ska Maguire sen, vad så Kuro? Han är bara... Alltså han är bara ass, folk hatar inte. Det är hata sådär. Ingen hatar, Mopay, jag tror alla vi slår honom. Alla Man U-fans hatar Maguire. Ja, men alla England-fans hatar Maguire. Han är ass. Ja, vad? Titta att han är... Alltså chef. Jag fattar vad du menar. Det kunde varit bättre. Här är det för att han var alltså respektlös. Och din? Bro, men han har kliar på alla. Respektlös. Och han kliar på alla. Ja, kliar oss. Bro, hur jobbig han är. Nej, vi går vidare. Ja. 3. 1, 2, 3. Okej, så jag vet du är 100 direkt. Jag vet redan du är 100. Ja. Tack så mycket. Vadå han? Vi 300. Vilken spelare tror ni lite... Nej, visa kameran vad du har tagit också. Ja, killen kallar sig Gud, bre. Lyssna, det här, jag känner att det här också är en väldigt enkel. Jag röstar hitåt. Okay. Det behövs inte ens en diskussion. Okay. Alltså, han är lite saft. Får jag surra? Ja, surra. Varför är han saft? Varje intervju, han är deli. Yani, how was the game today? It was good. Ja. Har du sett hans intervjuer? Wallah, då ni slaggar då. Om ni inte har sett hans intervjuer. Ni har inte sett? Jo, bro. Bro, han svarar bara, alltså bara så. Han fortsätter inte, yani.
Alltså grejen är... Bro, walla han är deli. Walla han är deli. Du har sett sin intervju. Jag hade kunnat köpa det. Men jag vet inte att han är 100. För vi båda har samma svar. Okej. Han har sagt mycket. Bro, den här shunon. Fattar du? Så är ni... Välj mig, välj mig. No brainer. Sen ni kommer se. Den här var för enkel. It's a no brainer. Jag har pallat ens förklara. Om ni inte har sett Haaland intervju, då jag vet inte vad jag ska säga. Khalid, hämta. Khalid, kör bre. Vi ser jag här. Se jag här. Chilla, alltså på gud. Kolla nu, jag vet att du och jag är safe. Så egentligen, det är vi som bestämmer. Tänk på alla veckor, jag vet. Det har varit för att man löste det här. Kör. Ja, bro. Ni har fel. Staghfir Allah. Wallahi, ni har fel. Ahmed vann. Kolla, jag sa det också, vet du va? Vad sa du? Vem har gjort det finaste målet i Sveriges historia? Eller svensk historia? Bram, surra lite! Hey, hålla bara! Men bror, av alla... Bror, har du sett hans intervjuer? Men bror, soft av alla spelare. Du har väl sett Premier League? Av alla spelare, du kan välja Holland. Han är den mest deligaste intervjuerna i världen, bror. Men sackat, bror, är han sackat? Åh, han är delig intervjuer! Har du sett? Okej, men... Bror, jag tror du fastnade på när han sa tänk intervjuer. Nej, bror, walla, han är delig intervjuer. Beteende utanför plan, är han sackat? Beteende utanför plan, han är skummis. Nej, walla, du tog en väldigt... skummis. Okej, vem är mest sackat? Balotelli eller Haaland? Sackat? Ja, bror, fyra veckor är ljuset. Okej, Zlatan eller Haaland? Han säger han är gud typ, bror. Bror. Det är för det är religion. Då, bror, jag vill inte gå in där, yani. Så alltså egentligen, på ett sätt, du var ändå med oss. Alltså, fattar du vad jag menar? Men det, jag försökte joina auran. Vi går vidare till nästa. Ja. Zlatan, no hard feelings. No hard feelings. Vad händer nu, bror? Va? Forfeit, bror. Vadå forfeit? Yani, hans hand, din nacke, hans hand. Give me neck, pause. Nej, slå bara hårt. Slå bara snabbt. Kanske du vågar slå hårt. Jag tar alltid först. Men bro, jag är ni... Okej, vilka ska jag välja? Säg till vilka ska jag välja. Ni beefar om allt, va? Korpen tar först. Nej, Korpen, han fick en... Alla sätt. Han fick en... LVP. 3, 2, 1. Vad har du skrivit? Vad var frågan? Frågan är, vem är den kattigaste spelaren i Premier? Hey, pause. Det är en pause-fråga. Jag ville säga pause. Well, shouldn't lie to you, bro. Han är kicks. Han är ändå 2 meter lång, bro. Han är kicks! Och shunon, nej, vänta. Jag tänkte... Han är fan inte kicks! Nej, men jag tänkte den som liknar mig mest. Vad är det? Nej, jag tänkte den som liknar mig mest. Han vill alltid prata först. Låt han prata. Okej, nu? Redan nu? Gud, jag säger redan nu. Säg inte på Gud. Nej, inget sånt här. Ey, grabbar. Brennan Johnson. Oh my... Paus, bro. Paus, men ey. Vad är ni äckliga, Bram? Okej, paus. 2 meter. Okej, det är ändå... Nej, jag tycker inte det var med i de här argumenten. Nej, jag säger bara... Om du vill argumentera varför någon shuno är sahe, du gör det. Det är inte min grej. Jag sa var 2 meter. Jag spelar för andra laget. Bror, jag hade också velat vara 2 meter. Bro, med okay. Så 2 meter, jag tar den. Jag skriver hans namn. Grejen är, han pratar om så här gamla förra... Jag förstod inte vad var meningen, yani. Och han... Alltså... Bror, jag håller... Nej, men vänta, det här har förvirrat mig. För jag argumentera, eller? Ja, kör. Frågan alltså, var... Han är... Yani, jag undrade för att om jag får ta gamla eller om man måste ta aktiva spelare. Jag tog honom, han kom till mitt huvud, fattar du? Han är katte, visst. Alltså, nej, det är inte vad jag... Betyder att det är jag som tycker det? Visst, han är katt. Det här är vad the public tycker. Många tycker det. Kolla nu. Ja. Kommer du ihåg vad jag sa innan? När jag sa, jag tror redan jag vet vem imposten är. Och vad var han sa? Bro, han tog Salah, yani. Men bro, jag tog någon som liknar mig. Alltså, jag som liknar dig, alltså, bak den här. Sanja, han liknar inte mig. Men om du någon spelare i Premier League som jag liknar... Om du någon jag liknar så i Premier League. Så du tycker Salah är kattigast i Premier League? Bro, kan du säga det med ett alltså, straight face? Tycker du han är kattigast i Premier League? För han liknar mig mest. Alltså, bror, vänta. Säker. Grabbar, vänta. Nu ni blir förlöjligade av min vän Arivan. Alltså, okej, men vänta. Nej, kolla, jag kan säga så här. Innan vi vände, jag kände av det han sa att han är imposter. Jag tänkte samma sak. Och av det att du säger, av din anledning att du tog honom. Jag har inte gett mig anledning. Får ge mig anledning. Nej, att du gärna... Ja, men vänta. Kolla. Jag tänkte, frågan är paus. När jag fick frågan, jag tänkte säga paus. Men jag tänkte, det kommer gula gärna i svaret. Så jag tänkte, okej. Jag ska bara ta någon som liknar mig. Det är det minst pausigaste svaret man kan ge. Det finns andra som liknar dig mer. Vad säger du? Nej, vi behöver inte gå in på det. Men det finns andra som liknar dig mer. Jag fattar inte varför du tog... Jag tror inte... Okej, vänta. Visst jag ville skriva någon annan sen jag suddade. Okej. Okej, vem skriver innan? Alltså, styr argumenta, kom! Vem vill du skriva? Men jag kan ljuga för er. Nej, du säger det. Men bror, du har läggit 2 namn. Det är fusk för spelet. Det är sant. Men om ni tror på Arivan här, att han hade sagt Gareth Bale.
baserat, kolla nu. Hey, bror, jag värmer min hand för dig. Bror, värm vad du vill. Kolla, kolla, jag vet att jag och han har samma. Jag vet 100% ni två. Bara tänk nu så här. Du, alltså, jag fattar vad han försöker säga, okej? Okay? Bara tänk nu. Skit all pausgrej. Walla jämför, walla jämför. Alltså bror. Vad the public nej, tycker. Nej, inte vad the public tycker. Men det är det jag utgår ifrån. Bram. Bror, varför tror jag frågar? Får man ta aktiva eller oaktiva spelare? Jag utgick från vad allmänheten... Det här är inte vad jag tycker. Yani, vad händer? Okej, okay, men bror. Vad allmänheten... Ja, allmänheten tror om att han... Nej. Eller han. Allmänheten hade... Kolla, Koro. Han är imposter. Jag kan koppla redan. Tack. Kolla. Först och främst. Hey, han blev en allmänheten ledare, som en hund ni ska lyssna på han. Allmänheten. Nej för. Vad frågar du? Vet nej, allmänheten, kolla, alla visar i världen. Du har sagt att Gareth Bale är snyggast Premier. Jag bror, skit i. Du har mig nu. Om det är fel, jag kommer till lira, jag kommer komma in party med dig. Okej. Okay. Hade man sagt att nej, kolla nu. Om vi har fel nu. Nej, grejen, han gjort det innan då. Du kommer vara kattigt. Men jag köper det här. Jag köper hans allmänhet än det här. Nej, nej, tack. Hade man sagt att Salah är kattigast. Bror, jag köper inte det här svaret. Jag köper inte det här svaret. Och smart att du litar. Men om det är fel. Åh gud, om du inte är fel. Nej, nej, nej. Walla. Då är det kattigt. Det är ett spel. Då är det kattigt. Ej, Softa, varför tror vi på att de här har... Jag har inte tid för det här. Jag har inte tid. Nej, men varför... Ska jag vara ärlig? Varför utgår vi ifrån? Jag ska vara ärlig för att... Deras svar... Det här är inte allmänheten. Du säger att det här är allmänheten. Det här är allmänheten. Ja, kom igen, det räcker. Kolla, grej, det här är inte allmänheten, men Shunon är kex, bror. Walla, han är kex. Ska jag vara ärlig? Jag vet inte exakt hur han ser ut, men efter din reaktion, jag antar det någon... Jag går över, jag tror det är Anthony. Jag... Han sa till oss alla, bror, han har svans och waves och line. Men varför? Nej, jag tror du hade kunnat komma med någon annan. Okay. Nej, vet det vad, grabbar, vet det kanske gäller en skriven mittback i Liverpool. Ja, nej, okej, okay, jag röstar på honom nu. Det här, jag röstar på Arivan. Det här går bort allt. Vem röstar du på? Softa är han i. Softa bara skickat sms till honom precis för att säga någonting. Jag fick samtal av Ali. Alltså han tror han är snygg. Jag fick samtal. Jag röstar på Arivan, han röstar på Arivan. Och Imeri har röstat på Arivan. Men nu jag vill bara säga. För att Arivan har skickat sms till honom. På gud, jag har... Vad säger ni här, Shunon? Walla, jag har skickat sms. Kuro, röstar du på? Inte sms, snap va? På? Du har min röst, ja. Men om det är fel. Om det är fel. Det är ingen PS, bara så du vet. Om det är fel. Alltså, om han har skickat... Nej, vet du vad? Nej, bror, det är Arvind. Vem är poster? PS på spel. Jag tänker om det är typ i Kuro. Då, ja. Fan, ska det vara jag? Khalid, var ärlig nu. Nej, var 100% ärlig. Inga fusk. Om han har skickat sms till dig, jag vet inte. Alltså, ej, vad... Var ärlig, var ärlig. Softa med sms, jag har två händer. Nej, vi kan kolla lapparna. Alla kan visa sig. Ja, vad heter Ali? Jag vet inte själv vem som är imposter. Ja, det är sant. Vet du. Men säg frågan. Säg frågan. Nej, vänta. Vad var andra frågan? Vad var imposterfrågan? Första var, vem är den kallaste? Imposterfrågan var? Vem är den fulaste? Ja, vadå? Tror du att han kan skriva något som fulaste? Alltså, alltså, bro, han är inte så ful egentligen. Han är inte så ful, alltså. Nej, nu ni blir deli. Alltså, nu ni får tänka. Men bro, avgivs. Vänta. Nej, grejen nu. Alltså, men bro. Nej, alltså, lyssna. Jag har märkt att den som pratar mest och försvarar, det är den som är imposter. Så du menar det är Anthony? Är ful, nej, men nu Anthony, han försöker påverka er. Du pratade jävligt mycket. Han liknar mig, han liknar mig. Jag hör, du försöker rädda dig. Kattic. Jag försöker inte rädda någonting. Jag fattar vad du menar, men fan så nyss. Frågan var snyggast och fulast, bror. Jani, vi ska inte överdriva nu. Jani, alltså. Walla. Nu när jag fick höra. Walla, paus. Bror, jag ska bara säga, vi röstade och innan. Han sa frågan. Vi kan inte byta hela tiden. Och nu har han läst frågan, det förtjänar inte jag tycker. Man kan byta. Va? Nu har han sagt frågan, Jan. Nej, alltså han hade sagt redan som imposter. Är det lagt in? Nej, grej, det är lagt in, det är lagt in. Bror. Men bror, lägg en bild på Mo Salah. Det är lagt in alltså. Vadå? Var du imposter? Lagt in? Nej, det var inte jag. Det måste vara du. Det var inte jag. Vad hände? Vem var det över nu, Jan? Nu är det över. Vem var pass? Vem var? Men det är slut, Jan. Okej, här ska vi visa mig. Ska alla visa sin lapp? Jag vet inte vart min var. Fula spelare, eller? Jag vet inte om det var den, bror. Här, vem är den mest hatade spelaren? Jag vet inte om det var den. Ja, det är fel. Ja, det är bra. Han kan få. Ja, det är kattigast och du har... Kattigast. Okej, nästa. Här, vem är den kattigast spelaren? Nej, tungt. Vem skickade du? Ja, boy. Vi kommer aldrig få veta. Tråkigt, ja. Jag driver grabbar, det var jag. Abbo, du var nej. Jag svär. Walla, om du fick med han där i slutet. Jag hade sagt, Anthony, du är helt delig. Jag tar alltid den som närmast. Tre, två, ett. Jag ser inte Anthony. Kunde. Det här var en bra runda. Det är allt jag kan se. Det är en bra runda.
Okej, okay, vad är frågan? Frågan är, vem är alltså, vem är spelare som stinker? Alltså, vem är så extra? Ah, okej, okay, jag är safe. Får jag börja eller vad? Mm. Jag vet bara, Shona, han öppnade upp Red Bull direkt när han vaknade sen. Ja, det är den där, bror. Och den ena Shona duschar inte på en vecka efter han firar. Va? Släpp mig. Det räcker, bror. Har man sagt, kommit ut med det och sagt? Bro, han hade samma kläder. Jag ska inte, jag visste inte vem jag skulle säga. Det enda jag har hört, de lallade på sig. Du vet, de har en i... När man har två stycken sådana lies. Åh, hit. Fortsätt, fortsätt. Nej, nej, nej. För ni har nu har lagt den. Vad ska du ens? KDB. Men vadå? Stinker. Ja, stinker. Vänta! Det här var jobbigt. Ja. Kolla, jag ska bara säga... Nej, kolla. Okay. Jag ska lägga min motivation. Jag trodde vi klagade runt, men ja, fortsätt. Han gick ju så, sen gick så. Ja. Okej. Ja, i alla fall. Det enda jag kunde... Jag visste inte att stinka, sen jag visste inte. Det enda jag tog bara det de har sagt själva i omklädningsrummet. De har sagt att han stinker mest. Det enda de har sagt. Och därför jag tog honom. Kunde. Men vem sa? Plus Kunde. Araujo. Araujo sa det. De hade en lies fram och tillbaka. Så här vanligt. Som varje Premier League-lag har gjort. Och där de hade gick in i varandra. Och de sa, eller Araujo sa, att han luktade skit. Men det var de drev. Det är det enda jag hade, Jani. Jag tog... De drev. Och du ska han sa en, de garvade sig alla. Nej, jag tog KDB för att, jag vet inte, när man ser honom på plan, alltså, när han svettas, han blir tjock röd. Har ni sett hur röd han blir? Ja, tomat. Svett, alltså, det, bro, det luktar många som blir röda, bro. Ah, nej, inte på den här nivån, inte på den här nivån. Han blir gris, ja. Ja, han blir lite. Det blir Khanzir-auran. Om jag bara kollar namn, lite ser jag. Jo, nej, kolla, nej. Kolla nu, om man bara kollar namn, jag kan förstå. Sen, okej, okay, jag förstår inte så mycket. Den här, jag visste inte om det här, sanningen. Om det stämmer som han säger. Ja, det är sant. Ja, då jag hör. Den här jag hör. Det här är kaffe och snus. Ah, den där är ni. Han är safe. Det här är bara, alltså... Det är inte att vi utgår ifrån något. Alltså, det är bara vad han har sett. Nej, alltså, men Loki, jag kan... Ah. Han säger att han stinker. Obviously, men kolla, kolla. Någon kolla, vänta. Kan vi tänka så här? Det här är... Kolla, nej. Han är egentligen... Alltså, kex, yani. Men, ah, han är kex. Ah, men det här... Jag visste inte vad jag skulle lägga så baserat på, okay. Yani, det jag hade. Okay. Det var bara enkelt svar. Jag förstår i alla fall. Jag vill bara... Okej. Okay. Om vi tänker... Vi vet inte. Men imposten har säkert fått frågan... Vilken spelare tror ni luktar gott? Jag tror Anton har sett en video där Araujo säger vem luktar mest gott är Kunde. Men han tänker, hur ska jag rädda mig här? Så han tänker bara, Araujo sa jag legalized. Arivan, du kan skicka mig, men KDB, jag kan tänka mig han alltså, om det var med luktar gott, han hade inte skrivit KDB. Han hade skrivit, bra, du vet, Van Dijk. Kolla, jag kan lägga till också. Men frågan kan också vara något annat, som du fick det, något helt exakt, annat. Så om frågan är vem luktar mest gott, det är det här. Fast det vet vi, alltså grejen är han, okej, han och han bro, är köpa. Han kommer in sasig varje träning, varje match, varje träningsmatch, varje träningsläge, han kommer in sasig. Men bro, han är... Han kommer in skönt. Det är det jag tror därför... inte... Paus. Oh, det var paus. Det var en stor paus. Ja. Det var stopp, yani, inte paus. Nej, det var handbroms. Kolla. Kolla. Och sen också på det, vi har pratat mycket om att innan det är mycket sur. Han bara, det här är väldigt enkelt. Vad är det som var enkelt? Bästa mittfältaren i PL eller vadå? Sen det här det var lite det mer tänk, lite mer tänk och lite mer tänk för att det Jenny är slut av dagen, vi säger vad fan ska man ta? Det var verkligen det här jag kunde komma med. Jenny, om du kunde enkelt gå fram. Jag tog bara en skarrig britt. Nej, jag ska vara ärlig. Jag tror inte om han sa vem sticker mest, han hade skrivit Kunde. För han hade, om han tänkte, okej, jag har sett videon, han hade tänkt, nej men vänta, jag måste ha en spelare alla känner till. Nu vet jag inte om jag jobbet för alla Arivan. Alla känner till Kunde. Nej, det här videon. Kunde är bror. Nej, den här videon visste jag heller. Jenny, jag hade inte sagt att han... Men det här alla vet, bror. Han hade inte stinkit mest, alltså bror. Jag tror inte han stinker mest. Jag tror han är egentligen vårdad, alltså. Wallah, ska jag ärlig. Han verkar vårdad. Gud, om man kollar på honom. Så det gör, va? Nej, det är inte jag säger inte det. Ja, det är inte det jag säger. Men på Gud, om man verkligen kollar på honom, förutom när han är bozad, alltså han ser ändå vårdad ut. Han bozad hela tiden. Han lirar som Garincha. Sen, vad var din anledning ens? På Gud, han är vårdad, om man tycker efter. Min anledning, du försöker switcha det. Nej, jag vill bara veta vad din anledning var. Han var bara svaggig, alltså så mest i en vecka. Ja, men jag tänkte så, vem hade vi, alltså vem hade alla känt till? Jag är chockad att du inte vet den här veckan. Jag tror han hade samma. Men Arvan är lite för tyst här. Nej, visst, vad för då? Jag tror han hade samma kallingar i två veckor. Ja, på Gud, alltså vi hade ingen aning. Nej, visst inte heller. Samma strump och samma påflor, samma coach. Sånt där, jag har inte koll. Det är väldigt simpelt. Jag har inte koll på vem som har kallingar. Jag hoppas inte skicka mig nu, du också. Nej, den här jag kan köpa. Alltså, det jag visste inte om den är sant. Okej, jag kan köpa det. Annars jag skulle inte köpa det, för egentligen han är vårdad. Får jag höra din? Jag har hört mycket annat. Jag vill höra din. Varför är inte du, varför är han? Nej, men jag sa ju. Vad? Det ser ut som, på plan, det ser ut som att han stinker. Så. När han svettas, bara han blir fett röd i ansiktet. Av alla alltså, människor du kunde be. Ja, jag vet. Och av alla du alltså, kunde. Alltså, det finns folk inte du kunde ha valt. Nej, vadå?
Jag valde KDB, det är mitt val. Att han styrker med sig. Jag ska rösta. Ja, jag röstar på Armen. Obviously, ditt val. Men vänta, Koro, vem röstar du på? Kolla, obviously. Jag skiter ju, bror. Ej, lägg inte den här. Jag vet bara, Kunde är fräsch, bror. Det är det. Ah, okay, så du röstar på Anton, visst? Nej, jag röstar på Armen. Nej, vem röstar du på? Vem röstar du på? Säg. Jag röstar på Armen. Ja. Se, vem röstar du på? Jag röstar på Anthony. Okej, du röstar på Anthony. Jag röstar på Arivan. Så vem röstar du på? Du har den sista. Va? Vem röstar du på? Arivan. Det är Anthony. Alltså, är det alla lagt in? Nej, det är Anthony. Jag byter till Anthony. Okay. Jag har inte ens röstat, yani. Alltså, aha, Arivan, vem röstar du på? Alltså, vad är rolig grej, eller? Jag röstar på dig. Du röstar på mig? Ja. Varför röstar du på honom? Jag röstar på dig, bror. Alla har en. Vänta, nu. Khalas dan. Khalas dan. Ah, but, ey, den här var för svår, ja. Vadå? Kolla, grejen är... På planen, det ser ut som att han stinker. Vadå, det ser ut... Vadå, det ser ut... Ser ut, yani, vadå? Vadå, det ser ut... Det ser ut som att Zlatan stinker också. Nej, grej, nej, alltså, kolla nu. Baserat på det vi ser... Nej, baserat på det vi ser... Chilla. Hur vet du att Zlatan inte stinker? Nej, jag har inte sagt det, men jag ser det ser inte ut som att han stinker. Stinker Lukaku. Lukaku stinker. Det räcker väl för frågor, bre. Det här är mitt svar. Stinker Lukaku. Bro, det här är mitt svar. Jag fick den här frågan, jag svarade. Alltså, det enda grejen, det enda man kan se emot, som jag kan se utanför, han ser vårdad ut. Fina kläder och den här auran. Det här med din story, jag kan köpa den då. Då jag köper den. Annars köper Kallas, vet du vad? Jag och Koro röstar sist. Brösta ni först. Jag har ändrat mig. Jag röstade på dig. Du röstar på mig, visst? Okej. Okay. Jag röstar på Arivan. Du röstar på Arivan. Ja, röstar på och du? Ja, jag går hit. Till vem? Jag går på Arivan. Alltså, vadå det ser ut? Vill du ändra din röst? Du är 100 mil ifrån. Jag röstar på dig, bror. Vad händer? Vem röstar du på, yani? Bra, bara rösta. Det är ändå över, yani. Vem du har röstat på? Jag har fått 2 röster. Nej, för om jag... Nej. Ska rösta på dig själv? Nej, för jag och du kan ganga på han. Jag vill att han ska förlora. Nej, jag tror det är du. The 900 IQ play här, eller jag vet inte. It's over 9000! Ja, jag vet. Det här är ändå den sista, grabbar. Anthony, säg det sista, varför det inte du? Bram, kommer du ändra din röst? Kommer du rösta på mig? Nej. Okej, så det är egentligen din röst är onödig egentligen, om vi ska fortsätta. Alltså, vi tänker så, för det är 2, en. Om du skickar på mig, det är från en. Alltså, om och du trodde det var... Jag vet. Hans förklaring var tråkig, bror. Alltså, det ser ut som att Barella stinker. Bro, jag gav förklaring, han blev fett röd. Okej, vi spelar ingen roll vad jag gör. Men alla spelar. Det spelar ingen roll vad jag gör. Jag tar Anthony då. Även... Har vi lagt in? Alla ett då. Och vad nej, vad jag har 2. Nej, han har 2. Och vad vet du, min posterfrågan? Min posterfråga var, vem är spelare som ser mest clean? Och ni vet att det är Jules Konde i märgen, eller hur? Ja, ni var grabbar på Gud, har ni sett hans fits innan matchen då? Han är clean! Tror du att han sticker mest? Alltså, vad? Ja, ni nu, alltså, paus. Men jag såg alltså stilen, har ni sett, alltså, har ni sett Barca? Igen, alltså. Barcelona, de utkör en grej innan varje match, men som NBA jag vet, NBA Barcelona fits pregame. Och har ni sett vilka fits han kommer? Jag fattar inte varför ni röstar på Anthony. Det här på Gud, det här var sjuk. Jag ska ljuga. What the hell? Jag sa till er, om han har fått frågan, det vem? Ej, valla. Grabbar, ni har... Är det en snabb? En snabb. Vi kör. Sen kollar vi. Ey, alltså, varför kan ni inte fatta KDB? Okej, men om du softar med Tupac och Biggie. 3, 2, 1, vamos! Vad var frågan? Frågan är, vilken spelare är den största eller en av de största fuckboys eller playboys? You just played yourself. Valla, vad du gör ni? Vadå Rooney? Jani, bro, kan du... Vadå Rooney? Jani, Icardi, jag hör dig. Alltså, jag vet att du inte är en poster. Vända, grabbar. Jani, han har familjens familj. Nu har sett han 40 bilder, hotell och... Jani, grabbar, kom igen, överdrift. Okej. Han har Bernardo Silva. Nej, vi röstar på honom. Varför Rooney? Jag fattar inte. Rösta mig. Varför Rooney? Vad var frågan? Vem är den största F-boyen eller playboyen, eller hur? På vilket sätt är han? Har du sett bilderna med han? På vilket sätt är han? Jag ska förklara. Bro, nej, killen tog sin bästa väns guzz. Det där jag hör. Tänk dig, han var med en, han var en kompis med Maxi Lopez. Ja. Maxi Lopez, han var som en storebror. Tog hand om honom, lät honom vara där, bo där, sova över. Sen Maxi Lopez hade en tjej. Icardi, vad gör han?
bakom ryggen, tar över. Han blir farsa till deras barn. Han la den här anden där inne. Förstår du? I alla fall. Ja. Och du, varför tog du han? Ja, varför tog du Bernardo Silva? Som du har tört när han har ryschat ut. Det är största miskinen. Okej, bro. Miskin. Gör inte det igen. Du surrar på riktigt. Om du inte är imposter, då alla lägger det. Mer sur. Vad ska jag säga till er, bro? Vad ska jag säga till er? Har du sett intervjuer? Eller är det mitt fel att ni inte kollar hela Champions League? Det här var för... Men vad tog den här då? Har ni en guzz? Bro, obviously, den showen med en ny guzz varje... Va? Alltså, han har en guzz, yani. Han har ju, men... Den här... Då. Bro, det här, han fick frågan vem är största miskinen? Nej, ja, det är samma... Vi fick det där och sen han fick... Yani, vem kommer absolut inte göra varandra? Hey, you just played yourself. Eller ska någon ändra... Nej. Okej, kallas. Jag eller? Vad fick imposten? Nej, vad fick imposten för fråga? Han är lagt in på. Ja, jag har lagt in på. Vad fick imposten? Va? 100%. Imposterfrågan var: vem är den största miskinen? Vad sa jag? Den största miskinen och lonely boy. Det är ganska uppenbart där av en sån. Fan, vad är det frågan, man? Hey, jag brinner. Du vet, jag listade ut att det var du förra, ha? Förra, jag röstade på dig, Jenny. Men Arva, varför lås på mig, bre? Det är surret. Vad ska jag göra? Jag tycker det var fint att jag hade kunde, som egentligen är motsatsen. Bror, nej, jag skiter i att jag listade ute. Men, walla, den här leken var rolig, walla. Den var rolig. Den här måste göra en hel video på den 7 timmar. Sådär. 7 timmars video. Men, hej. Jag har tips till. Vet du vad ni borde göra? På er TikTok-kanal, någon gång ni alla borde samlas, sen köra en live. Hey, låt publiken ställa er frågor bara. Bro, vi tänkte till den här, när vi hade lottningen. Vi tänkte vi kunde ha TikTok live på den där, men samtidigt ingen av oss vill sitta på en TikTok live. Hej. Nej, men Jani, man sitter... Det är lite nytt för oss. Man sitter, man lirar PlayStation, någonting, fattar du? Man får en fråga. Hej, Koro, någon frågar dig där. Förstår du? Det ska inte vara... Ikväll PS, hämta TikTok. Nej, vet du vad vi gör? Om vi får över 50 kommentarer som säger vi ska ha TikTok live, då vi gör det. Nej, jag tycker om vi får över... Höga krav. 500 miljoner subscribers. Okej. 2 likes, subscribers, 500 kommentarer. Grabbar, där är videon slut. Grattis till Jacob. Ja, just det. Jacob. Vi kommer kontakta dig på Instagram. Vi lägger också ut en post. Tack för att du kunde komma, Arvan, också. Tack så mycket. Tack. Har du en sista sak att säga? Nej, tack så mycket. Roligt. Ingenting? Avsnitt. Nej, roligt avsnitt. Roligt MVP. Avsnitt. MVP. Khalid, tack så mycket, walla. Tack, Khalid. Ja, jätte bakom kameran idag. Sensei. Walla, jätte bakom kameran. Och... Han är som Splinter. De som vet, de vet. Teenage Mutant Ninja. Hey, tack för att ni kollade. Hoppas ni kan komma tillbaka nästa avsnitt. Glöm inte att prenumerera, likea, dela, kommentera och allt det där. Vi ses på nästa avsnitt. Ha det bra. Sweet.